Ja, men vill man jobba med en förändring, vill man med i att förändra, göra det här gröna klivet, omställningen, ja, men då är det ju den här industrin man ska jobba för. Här kan man faktiskt göra skillnad på riktigt. Svensk basindustri, inte minst stålbranschen, behöver massor av kompetent arbetskraft för att klara omställningen. Det har nog de flesta koll på. Men vad innebär en karriär inom stål? Vilka möjligheter finns det? Vilken skillnad kan man göra för samhället och klimatet? Var finns jobben? Och vad gör man egentligen till vardags? Välkommen till Stålverket, podden som handlar om, vill i alla fall jag argumentera, något av det viktigaste vi har förutom kärlek, nämligen stål. Vad vore våra samhällen utan stål? För historiska är svaret. Just nu händer det massor inom stålindustrin. Den gröna omställningen har fått industrin att ifrågasätta och förbättra sina metoder, och det jobbas ständigt med att ta fram mer effektiva och hållbara lösningar för både produktion och för hur stålet ska användas ute i samhället. Kort sagt har det aldrig varit så spännande att jobba inom stålindustrin som nu. Och det är väl en anledning om någon att vilja satsa på en karriär som stålkvinna eller stålman. Eller vad säger ni? Mia Almkrantz som är kvalitets- och teknikchef på Ovako i Boxholm och Smedjebacken. Och Erik Boman som är ekonomichef på Ovako. Välkomna hit! Tack så mycket. Tack, tack. Ni har ju båda jobbat på Ovako ett ganska bra tag och ni har haft flera olika tjänster och jobbar nu båda som chefer och har på så sätt inte bara ansvar över era egna karriärer så att säga, utan även för att bana väg för era medarbetares vägar framåt i yrkeslivet, eller hur? Absolut. Absolut, ja. Mm. Jag tänker att ni två, som två liksom sanna ovakoiter här, borde sitta på en hel drös med argument på varför stål är kul. Absolut. Absolut, det stämmer. Vad bra. Bring it on. Och precis som jag sa i inledningen så behövs det ju kompetent personal till den här branschen. Det behövs metallurger, mjukvaruingenjörer, automationsingenjörer, bland annat, eller hur? Vi behöver både personer som är intresserade av kanske det som har varit traditionella kompetenser inom stål, men så behöver vi också helt nya kompetenser där vi inte har kanske samma liksom tradition av att jobba just i stål. Men vad kan det vara? Framförallt skulle jag säga inom mjukvarusidan. Mer och mer går mot automatisering, mer och mer går mot machine learning, AI-applikationer. Stålverk är egentligen ett fantastiskt optimeringsproblem i realtid för den som är lagd åt det hållet. Mm. Och någonting verkligen där AI kan göra en stor skillnad. Det låter ju som något som någon som gillar sånt här problemlösning borde verkligen vilja sätta tänderna i. Absolut. Och vi står ju inför en jätteomställning här, klimatomställningen. Om vi inte får kompetent personal till de här industribolagen där Ovako är ett av dem, så vad händer då? Hur kommer det gå? Så vi behöver ju kompetens för att kunna göra omställningen på ett bra sätt. Och det händer ju så otroligt mycket spännande saker. Det finns ju så mycket roligt att ta tag i om man tycker sånt roligt. Alltså det, ja, jag vet inte om Erik har någon kommentar till det, men jag blir bara glad bara jag tänker på det. Ja, alltså ni ler stort här båda två, kan jag meddela. Ja, men okej då, ska vi dra igång det här argumenterandet nu då, varför man ska satsa på en karriär inom stål? Vi tar argumenten ett och ett så det blir ordning på torpet, tycker jag. Mia, vill du köra första? Absolut. Nummer ett. Man är med och gör skillnad till det bättre. Ja, men vill man jobba med en förändring, vill man med i att förändra, göra det här gröna klivet, omställningen, ja, men då är det ju den här industrin man ska jobba för. Här kan man faktiskt göra skillnad på riktigt. Här förändrar vi processerna, vi tar nya steg, vi ser nya möjligheter, nya tekniker. Så att det är en fantastisk möjlighet att vara med i den omställningen. Mm. Men när du säger göra skillnad på riktigt, vad menar du då? Förändra processerna på riktigt, förändra de utsläppen vi gör och de mätetalen som är för att få till den omställningen vi behöver. Mm. Och det som är unikt med stål är ju att stål är sån väldigt stor utsläppare liksom, till att börja med. Så vi brukar säga att någonstans 7-8% av världens CO2 kommer från stålindustrin. Och så behöver det ju inte vara.
Vi är ett utmärkt exempel på någonting som är mycket, mycket bättre än så. Skillnaden för klimatet och skillnaden för alla människor som bor på den här planeten skulle vara enorm om vi kunde lämna det traditionella sättet att göra stål och släppa ut koldioxid och istället jobba på det sätt som vi jobbar. Okej, så snarare än att tänka att jag vill inte jobba inom stålbranschen för de är såna himla energibovar och de värsta utsläpparna så ska man tänka att ja, det är i stålbranschen jag ska vara om jag verkligen vill göra skillnad. Det är så ni menar? Ja. Absolut är det så. Det är så vi menar. Och sen är det ju fantastiskt det läget som faktiskt OAK är, om vi får skryta lite vart vi är någonstans. Vi fortsätter ju att jobba med att sänka våra CO2-utsläpp. Vi har kanske de mest ambitiösa målen när det gäller att sänka våra utsläpp. Så att ja, välj OAK tänker jag. Eller vad säger du, Erik? Absolut ska man göra det. Jag tänker också att Sverige är lite grann platsen att vara på. Och det finns ju flera bolag i Sverige som framstående och så går den här vägen. Det är bara bra. Jag tror det är bra för oss allihopa. Och det skapar fokus på Sverige. Det märker inte ens vi, så minst vi då, som har japanska ägare. Att vi får mycket uppmärksamhet från Asien, från Japan, från japanska kapitalmarknader som vill komma hit och titta. Att titta på det som händer i Sverige idag är lite grann som att skåda in i framtiden om man tittar på stålindustrin i sin helhet. Det låter häftigt. Vill man göra skillnad så är det i stålbranschen man ska vara, helt enkelt. Absolut. Absolut. Nummer 2. Att det finns så många spännande jobb, inte minst väldigt viktiga teknikutmaningar som stålbranschen är väldigt väl rustad att lösa. Vad kan det vara? Du måste ge lite konkreta exempel här så jag förstår. Ja, men vi kan väl säga så här att konstruktörer har över alla tider varit väldigt duktiga på att förlänga livslängden på olika maskiner, olika saker som vi behöver till vardags. Och duktiga på att hitta nya konstruktionslösningar. Men jag skulle argumentera att nästa våg av förbättringar kommer att komma genom att använda nya och bättre material. Material som helt enkelt väger mindre, håller längre och hjälper till att vi får en bättre ekonomi. Men vi får också ett mer hållbart samhälle. Så det finns massor runt framtidens material som är super, super intressant. Alltså framtidens stål helt enkelt? Ja, absolut. Framtidens stål. Mm. Vi jobbar hårt med den utvecklingen. Kommer man till oss och vill jobba med den typen av saker så får man också jobba med vad jag skulle säga då, världens främsta metallurger på det området. Ja, det borde ju intressera någon. Säkert, absolut. Men metallurgi då? Jag menar, det är många som inte ens vet vad det är för någonting. Ska man vara jätteteknisk så kan man ju säga att det är högtemperaturkemi. Så det är ganska mycket kemi fast i stor skala och med mycket värme. Och det är häftigt att se. Om man har inte varit inne i ett stålverk så är det en fantastisk upplevelse att se. Det är naturkrafter som jobbar när stål tillverkas. Som att vara mitt i ett vulkanutbrott lite grann. Lite grann så, fast det är kontrollerat vulkanutbrott. Det handlar ju också om att göra kvalitet samtidigt. Så det är ju inte... Det ska vara kvalitet och det ska vara säkert när vi gör vår tillverkning. Så att det är ju både och. Det är ju någonting som är fantastiskt som vi tämjer och som vi skapar någonting väldigt bra utav i slutändan. Mm. Ja, det är verkligen en häftig miljö att vara inne i ett stålverk. Det är starka krafter som du säger. Riktigt coolt. Och någonstans där ligger nästa teknikutvecklingsområde. Att jobba med processerna. Det är inte bara göra världens bästa och bäst funktionerande stål utan också göra det på ett effektivt sätt. Och här har ju tekniken gått framåt med stormsteg inom många olika branscher. Men vi kan dra nytta av det här. Jag nämnde machine learning, AI, automatisering. Det finns en jättestor möjlighet att göra stor skillnad. Få ner energiförbrukningen i alla stålverk i världen skulle få en dramatisk effekt och väldigt positiv effekt på många olika sätt. Inte minst för klimatet. Mm. Och apropå spännande jobb så ska vi ta oss ut i stålverket. Vår reporter Micke Gnahl har hälsat på Jane Jönsson Valensik. Hon jobbar som processingenjör inom metallurgi på anläggningen i Hofors. Då går vi. Nej, men nu är det tappning. Nu skickas den iväg där. Oj, oj, oj. Jag befinner mig nu på OVACO tillsammans med Jane och vi har kommit till ett litet konferensrum här på OVACO och man hör bullret från stålverket. Visst är det det som hörs? Yes. Hej Jane förresten, ja. Hur står det till? Lite småtrött, gick upp tidigt men det är bra. Ja, men så får det vara. Det är det. Alltså, jag vill lära mig allt om ditt jobb här nu. Vad är du för någonting? Jag är en processmetallurg, så ingenjör riktad mot metaller.
Vänta, en metallurg. Du, det vill jag också vara, en metallurg. Vad är en metallurg? Vad gör du för någonting? En metallurg är egentligen en ingenjör riktad mot metaller. Allmänt, kolla allmänt. Och sen finns det ju femårig och treårig. Om du kollar på KTH Luleå, det är femåriga. Så har du Bergskolan i Filipstad som är liksom yrkeslinje. På 3 år kan det bli, eller 2 år. Och vilken utbildning gick du? Jag gick materialdesign, materialteknik som det heter då, på KTH. Förut hette det, i gamla dagar kallades det bara Bergs. Det. Så det är en 5-årig ingenjörsprogram i hela stålverket. Då har du operatörerna som kör maskinerna och sköter dem och jobbar i nuet. Som ingenjör håller du koll på liksom kvalitet och sen om det kommer problem försöker hjälpa till att lösa dem. Så man tänker lite framåt, så det är lite processutveckling också. För mig var det att jag kom förra sommaren och började som sommarjobbare. Och redan då när jag blev inringd för sommarjobbet då, från HR, så var det diskussion om att jag skulle göra mitt examensarbete här. Men de tyckte jag passade bra, jag ville stanna här. Då blev det att jag blev anställd. Så jag sökte aldrig direkt jobbet, men det blev så att jag fick stanna. Vet du vad detta är lite som att vara i Isengard? När orcherna tar över där, ja, Saruman. Det är lite så. Ja. Verkligen. Går du runt med lite sån egentligen soundtrack of the day? Inte här inne. Jag vill kunna höra allting. Ja, i och för sig. Men jag brukar sitta och lyssna lite på musik när jag sitter och jobbar. Kanske inte sån musik då. Jag vill kunna fokusera, men annars kan jag lyssna. Var kommer du ifrån? Jag är uppvuxen i Åkersberga utanför Stockholm. Okej, okay, så men... det blev en ganska påtaglig flytt. Jo. Från stor stad till en liten ort. Men nej, jag har velat flytta ganska länge. Och sen en sak jag kan nämna, att min pappa jobbade också här. Han är också metallurg, men han jobbade här för kanske 25-26 år sedan. Ja, så... det är gott i arv. Det är gott i arv. Och min brorsa har också kommit in i metallindustrin. Dock gick han yrkesskolan Bergskolan istället. Jaha. Så istället för, då blir du högskoleingenjör och då får du också praktik på Bergskolan i Filipstad. Så jag har hela släkten, men jag har velat flytta ut sen länge och komma ut från Stockholm. Och en sak jag verkligen märkt sen jag kom hit är att jag tycker om naturen jättemycket. Jag har alltid gjort det, men verkligen förstått ännu mer. Så jag trivs jättebra här ute. Om du skulle beskriva hur ditt jobb är en dag kan man säga. Alltså, vad gör du? Vad börjar du och vad händer under dagen? För mig så är att här ute så jobbar vi kanske 7-4. Jag tror att du måste vara på plats innan 8 och sen att du måste jobba till 3. Du har lite flextid så du kan välja själv. I mitt fall brukar jag komma till jobbet, säg 10-7. Och det beror på om jag har vad som vi kallar morgonbön. Men jag går igenom vad som har hänt senaste dygnet, har det varit stålsortsändringar, avvikande stålsortsbetyg, har vi fått några skrotedioter eller någonting. Så jag går igenom det på morgonen och så rapporterar det på vad vi kallar morgonbön. Så ett morgonmöte 7:45 varje morgon. Sen vad som händer efter det beror lite på hur, om jag har möten. Om jag inte har möten då sitter jag och försöker jobba med lite egna projekt. Så håller på med det ungefär till lunch. Och just nu jag brukar gå ut och äta med några kollegor, så då äter vi kanske 11:30 eller 12 beroende på någon har något möte. Så det blir lunch då, sen kommer vi tillbaka. Sen är det lite samma. Det beror på om jag har möten eller inte och vad jag kan lägga tid på. Jag har försökt också springa ut lite i produktionen för mig att lära känna operatörerna och sen bara lära mig mer om processerna också. Men så blir det eftermiddagen blir lite flytande beroende på hur mitt schema ser ut. Och sen säger jag att jag slutar runt 4. Men det är en som jag nämnde, att vi har att den här flextiden så att du jobbar mer än och blir 8 timmar så kan du spara tid så att du till exempel kan gå hem tidigare på fredagar. Och detsamma gällande lunchen. Du får en timmes lunch men du måste ha en halvtimme. I mitt fall äter jag på en halvtimme så då sparar jag en halvtimme varje dag. Så då kan jag dra hem kanske 2 timmar tidigare på fredag. Men jobbar 7-4 och sen lunch vid 11-12. Vad är det roligaste med ditt jobb, Jane? Jag tycker ändå att det är flexibelt och för mig, jag tycker det här är skithäftigt
ställe att jobba på ute i stålindustrin. Och bara få gå ut bland i hela miljö. Och jag tycker också att det är väldigt intressant med det här med metallurgi och bara det som jag håller på med egentligen. Jag tycker ämnet är jätteintressant och jag tycker processen är skithäftigt. Och liksom få gå ut och se smält stål och hela det. Och sen är det roligt att lösa problem såklart också. Men att det varierar lite dag på dag vad man gör. Du säger att det är häftigt med metaller, men vad är det som är så häftigt med metaller då? Jag tycker det ser jättehäftigt ut när du har liksom den här flytande smältan på 1800 grader som bara glöder och är jättevarm. Och sen för mig, jag har alltid varit intresserad mer mot stenar och geologi. Så hade jag inte valt det här mitt yrke nu så skulle jag gått mot geologi. Så jag har alltid varit intresserad mot mineraler. Vad är det svåraste med ditt jobb då? Försöka hitta skäl till varför saker gör som de gör, för att de varierar lite. Vi har ett skoj, att vi brukar skoja att liksom svaret på mycket är it depends, för att saker varierar hela tiden. Ibland har du perioder för att saker går jättebra, men du har ingen aning varför. Så det är liksom försöka hitta skälen, för det är så himla många olika faktorer som kan spela in. Okej, Jens, men en liten avslutning. Om du skulle betygsätta ditt jobb på en skala mellan 1 till 10, vad får ditt jobb då? Jag tycker ändå 10. En 10? Det är jättehäftiga processer och det är bara häftig miljö att vara i. Så jag tycker det är bara väldigt intressant. Det är svårt att förklara i ord om man inte sett det själv. Ja, men en 10, det betyder att du har världens bästa jobb. Jag tycker om det. Svårt att slå smält strål tycker jag ändå när det kommer till häftighet. Nu har jag gått över till Janes sida. Hon har världens coolaste jobb. Vilken grej. Vilken upplevelse. Ja, Jane har ju verkligen, hon har verkligen satsat på stål kan man säga. Det känns som hon var väldigt, väldigt investerad i det här. Kul. Okej, fler argument. Nummer 3. Hög livskvalitet. De här jobben som vi pratar om, de finns ju oftast inte i storstadsområdena utan mer ute på landsbygden. Och det kan ju ge väldigt mycket möjligheter, alltså, som jag uppskattar. Jag bor inte så långt ifrån en av våra produktionssajter. Jag bor nära Boxholm i Vadstena. Det gör att jag har nära till jobbet. Det gör att jag får mindre tid till att pendla. Jag får mer fritid. Jag kan ägna mig åt de fritidsintressena som jag tycker är roliga. Jag tycker om att cykla och springa och vandra och åka skidor. Och det finns ju tid för det. Jag har nära till naturen och till naturupplevelserna. Och den här lilla stan som jag bor i, den heter Vadstena, och den ligger precis vid Vättern. Så det är ju fantastiskt, alltså, så vackert ställe att bo på dessutom. Sen om man tänker kanske lite längre fram i livet, om man skaffar familj och så blir det också väldigt enkelt att bo på de här mindre orterna. Det är lätt att ta sig till saker, som mina barn, de har ju cyklat till alla sina fritidsaktiviteter, man har inte skjutsat dem till skolan, de har gått till skolan, det har varit lätt att storhandla, det tar liksom en halvtimme istället för att ta flera timmar om man bor i en storstad och så vidare. Så att man får mycket fritid och ett ganska behagligt enkelt liv genom att välja ett sånt val. Det är någonting som jag uppskattat under den tiden. Den egentligen hela tiden som jag har jobbat sedan jag gick ut från teknisk. Och ofta på de här mindre orterna så är ju bostadspriserna ofta betydligt lägre också än när man bor i en storstadsregion. Absolut, det är stor skillnad. Vilket också kan öka livskvaliteten. Absolut, där blir man ju lite avundsjuk. Jag bor ju i närheten av vårt huvudkontor i Stockholm. Och det är klart att det man betalar för att bo i Stockholm är någonting helt annat än vad man betalar när vi kommer ut på våra olika orter, såklart. Ja, precis. Det är ju ingen liten grej egentligen. För när man väljer karriär så det är ju ganska avgörande. Hur ska man leva sitt liv och var? I vilken miljö? Ja, men absolut. Det ska ju både vara ett spännande och intressant jobb. Och samtidigt så vill man ju ha ett bra liv på helheten, på totalen. Och det får man ju när man väljer en sån här typ av jobb, tycker jag. Och en sån här bransch. Om man inte bara älskar storstadspuls, ja, förstås. Men då är det ju enkelt. Alltså, det är ju inte så långt att ta sig till en storstad. Alltså, när jag var ung, då bodde jag i Hofors i ett antal år. Då skrattade ju vi, för vi hade en del av garderoben som vi kallade för Stockholmsdelen av garderoben. De använde när vi åkte ner till Stockholm på helgerna och hade lite kul. Och sen hade man vardagsgarderoben som man hade när man gick till jobbet. Hur ser den ut, undrar man? Ja, men alltså, det här var ju 90-tal. Du får tänka dig 90-talskläder. Ja, det är ju typ som nu då. Ja, lite så. Ja, blir du lite avundsjuk, Erik? Skulle du vilja att huvudkontoret låg i Boxholm istället?
säger jag. Jag tycker att det finns en bra anledning till varför vårt huvudkontor ligger där det ligger i Stockholm. Men det är ju ett väldigt litet huvudkontor. Nästan alla jobb i Ovako är ju inte på huvudkontoret. Utan i Hofors, Meribacken, Boxholm, eller Imatra i Finland, Hällefors, bara för att nämna några ställen. Men jag kan ju bli lite avundsjuk när jag ser vad jag betalar för att bo. Och hur jag skulle kunna bo om jag hade valt att bo någon annanstans, såklart. Och jag kan bli väldigt avundsjuk på att höra att barnen cyklar till alla sina träningar. För att så är verkligen inte min vardag. Ja, det här kan man höra mer om i vårt avsnitt som handlar om just rekrytering och det här med att få unga människor att vilja flytta till mindre orter. Och det kluriga med det. Så. Nummer 4. Möjligheten att göra karriär. Jag tror man ska tänka på det som att karriärmöjligheter inte är någonting som kommer till en per någon form av automatik och någon snitslad bana. Utan det är din egen personliga utveckling som kommer att bana väg för din karriär. Och då tror jag att det är väldigt hjälpsamt att få ett stort ansvar. Och kanske framförallt ett tydligt ansvar tidigt i sin karriär. Och det får man hos oss. Inte bara får man ansvar, utan man får också hjälp och man får lära sig. En av många saker i Ovako-kulturen är en hjälpsamhet och en vilja att hjälpa dina kollegor att bli bättre. Det är ett stort lagbygge och som präglas av en god laganda. Och jag tror alla som håller på med sport förstår precis vad jag menar. Det är en stöttande kultur, låter det som. Absolut. Och det handlar om att skapa det vinnande laget. Vi har varit ett vinnande lag i 500 år och vi avser att fortsätta vinna. Vi vet att vi spelar match varje dag. Det finns gott om konkurrenter som vill få oss av banan, såklart. Men vi är bra. Det låter inte som att det är så här armbågarna ut, första människan över mållinjen, liksom alltid var på hugget. Det låter inte som ett så här hårt klimat. Nej, liksom, eller? Vi är inte den typen av organisation. Vi är ju relativt små ändå för att vara stålföretag. Så alla som är med på jobbet måste hjälpas åt. Alltså det är ju som Erik säger, vi måste vinna matchen varje dag. Det är varje dag, det är inte varje vecka, det är inte en gång i månaden. Det är varje dag. Och för att kunna göra det, då måste vi hjälpas åt. Annars är vi inte på banan. Men du säger att det är inte armbågarna och det är inte först över mållinjen. Så tror jag att det gäller nog inom Ovako. Men pratar du med våra säljare, våra kommersiella personer där ute. Som verkligen spelar matcher varje dag. De har nog både väldigt vassa armbågar och springer väldigt fort. Internt så är vi snälla, men mot våra konkurrenter så är vi ju så tuffa som vi behöver vara. Ja, men det är bra, för jag menar, det finns många där ute som gillar att ha det här lite mer tuffare klimatet. Internt snällt, men stora karriärmöjligheter då. Mm. Vill man framåt så har man stora möjligheter att komma framåt. Absolut. Det syns om man visar framfötterna. Det gör det. Mm. Om man är sugen på att jobba utomlands då, finns det möjligheter till det? Ni är ju ägda av ett japanskt bolag till exempel. Absolut, det finns ett stort mått av utbyte mellan våra enheter i Sverige och Finland, våra japanska ägare. Deras andra verksamhet i Indien, vi har också verksamhet i USA, vi har verksamhet i Kina och så vidare. Så absolut, vi är en del av en global bransch. Och vill man vara en del av en global värld så är det ett bra sätt att komma ut i världen är att komma till oss. Mm. Och jag tänker eftersom, jag menar, Sverige är ju långt fram i stålbranschen så jag tänker att resten av världen tittar ju på Sverige också. Nog måste det finnas möjligheter att som svensk kunnig inom stål kunna gå ut och jobba liksom i andra länder för att hjälpa dem. Absolut, men sen tänker jag också på faktiskt när vi är på vår hemmaplan så blir det också en internationell miljö. Vi har japanska ingenjörer som är och jobbar hos oss. Man har kanske andra utbyten med kanske institut eller andra samarbetspartner. Så det är ju inte så att det är en bara inhemsk miljö som man jobbar i, även om man sitter på en av våra orter och jobbar. Så är det. Men jag tror också, precis som du sa, att efterfrågan på personer som har vistats i Sverige och varit en del av den gröna omställningen i Sverige kommer att efterfrågas i ganska hög grad från olika delar av världen när de behöver gå igenom samma sak. Ett argument om något, verkligen. Man är liksom it-person inom industri, internationellt sett. Okej, nästa argument. Mia, du har någonting till. Vi är på, vad är vi? Nummer 4 av 5, tror jag. Ja, precis. Ja. Nummer 4. Bredden på yrkesroller man kan jobba inom. Att börja med att jobba hos oss så finns det ju alla möjligheter beroende på vad man har för intressen och hur man vill utvecklas. Att ta olika steg i sin karriär. Börjar man inom ett område så kan man också växa in i andra områden. Och det finns ju
För att göra stål, det kan man ju tycka kanske är en enkel produkt, men det behövs väldigt många olika kunskaper och discipliner för att vi ska lyckas. Hela bredden, från yttersta teknikkompetensen någonstans ner på skruv- och mutternivå till kanske mer övergripande strategiska frågor inom alla möjliga olika områden. Inte minst så finns det ju många kundnära roller som jag tror är både väldigt roliga och väldigt utvecklande och för oss extremt värdefulla. Vi tycker själva att vi har väldigt, väldigt bra produkter. Tekniskt väldigt utvecklade. Skulle förmodligen kunna göra ännu mer nytta hos kunderna. De skulle kunna bygga bättre bilar, bättre lastbilar, bättre maskiner överhuvudtaget. Med ett betydligt lägre CO2-avtryck. Men det är inte alltid de förstår det. Och de personerna som vi kan fostra i vår kultur och hos oss. Som kan övertyga kunderna om att köpa mer material från oss. Blir ju naturligtvis väldigt värdefulla för oss. Men också värdefulla för planeten och samhället i stort. Och med kundnära relationer, då är det liksom att man verkligen är med dem i deras innovations- och utvecklingsprocesser. Absolut är det så. Jag skulle säga att många av våra mest spännande produkter har ju kommit ur att kunderna har ett specifikt problem de inte har klarat av att lösa själva. Okej, lyssning alla problemlösare där ute. Det finns mycket att göra på Ovako. Nummer 5. Ja, sista argumentet här då. Vad har vi då, Erik? Det är sättet som vi förhåller oss till varandra inom stålbranschen. Jag tycker att en stor anledning till att jobba i stålindustrin för mig är att jag trivs väldigt bra med människorna som jobbar här och liksom det förhållningssätt som vi har till varandra. Och jag vet inte om det är superunikt för just för stålbranschen, men jag upplever det som ett stort mått av professionalism, ansvarstagande, men också ett stort mått av stolthet. Och även om vi spenderar nästan all vår tid att blicka framåt och lösa framtidens problem, så är det ju ändå ganska häftigt att vara en del av en lång tradition. Vi brukar räkna tillbaka till 500 år ungefär, då vi började. Det tycker jag är en anledning att vara stolt över. Och på tal om det så ska vi faktiskt lämna argumenten nu och istället förkovra oss i lite historia. Här kommer stålhistoria. Ovako har idag bruk på flera olika orter, men företagets nav ligger i Hofors, där tillverkningen av stål går tillbaka ända till 1500-talet. Men det var i slutet av 1600-talet som den då lilla bergsmanshyttan gjordes om till ett riktigt bruk. Men inte av en svensk. Mannen som banade väg för bruket som det ser ut idag, Robert Petrie, var bara 14 år när han efter sin pappas död hemma i den lilla staden Montrose i Skottland tog sitt pick och pack och flyttade till Sverige med hopp om en bättre framtid. Och nog blev det bra. Med sin äldsta storebror som beskyddare, som sedan tidigare bodde i Stockholm på grund av affärer mellan Sverige och Skottland, växte Robert upp till en framgångsrik man som gjort stora avtryck i den svenska historien. Han blev borgmästare i Arboga, men också en driftig affärsman. År 1680 köpte han den lilla hyttan i Hofors och han hade stora planer. Under de nästkommande 200 åren drev och utvecklade han, hans barn och barnbarn Hofors bruk, som några hundra år senare kom att drivas i Ovakos regi. Så det är med andra ord tack vare internationella affärskontakter redan på 1600-talet som Hofors bruk är vad det är idag. Och med det så tackar vi för idag. Tack Mia och Erik för att ni ville komma hit idag och smitta oss med er stålentusiasm. Tack. Tack så mycket. Är det så att du som lyssnar känner att alltså, det här med stål, det verkar ju inte så dumt. Gå in på ovako.com och läs mer. Kanske finns det någon tjänst som du är sugen på. Missa heller inte vårt avsnitt som handlar om de 10 häftigaste jobben inom stål just nu. Kanske är det ett av dem du ska satsa på om du precis har börjat plugga eller mitt under en utbildning. Stålverket är en podd från Ovako som produceras av Splay One. Ha det bra! Hej då!